Nu ska vi byta ämne. Det ska handla om en kvinna som i sitt tidigare liv, alltså innan hon fyllde 50, var programledare både på SVT och här på TV4. Ja, på 90-talet. Och sen så försvann hon från offentligheten länge för att alldeles nyligen dyka upp igen, men nu i en helt annan roll. Ja, men då dök hon upp, här ser vi henne i Emmas hus. Men här, i den här rollen dök hon upp som skådespelare, bland annat i Ruben Östlunds hyllade The Square. Och jag har både sett dig som programledare på TV4 och dig i The Square, kan jag säga. Annika Duell Liljeblad, välkommen hit. Tack snälla. Vi måste vi har så mycket frågor, men vi ska bara börja med hela den här Oscarscirkusen som du har varit med om. Ja. För att The Square är oerhört hyllad och prisbelönad och nominerad. Hur var den här cirkusen? Det var verkligen som du säger, det var en cirkus. Men den var galet rolig. Det var som, vad ska vi säga, ramla ner från månen till ett sammanhang där alla de personerna var som man under hela sin uppväxt, sitt nuvarande liv, har sett upp till så mycket. Jag stod ju liksom mitt ibland alla mina hjältar och hjältinnor. Galet. Här ser man. Otroligt roligt. Ja, där ser man. Ja, det är så surrealistiskt att stå där. Det här har man sett med alla de stora amerikanska stjärnorna. Men det är oerhört spännande. Du hade alltså en karriär som programledare på TV. Mm. Mm. Och sen plötsligt så försvann du lite grann från rutan. Jag försvann därför att jag gjorde en prioritering i mitt liv. Vi blev föräldrar. Vi adopterade ju lilla Klara då först från Indien. Mm. Och jag valde att vara mamma på fulltid under många, många år faktiskt. Och sen adopterade vi då lilla Vera också, som redan var 4 när vi adopterade henne. Så att det blev, jag prioriterade familjebiten framför annat. Mm. Men de växer ju, barn. Tydligen. Och, de gör ju det. Ja, de gör ju det. Jag känner till det där. Om de gjorde ett riktigt bra jobb så separerar de ju lite grann ifrån den också efter ett tag. Exakt. Var det som hände dig? Det var väl egentligen det som hände. Eller säg så här, det var nog det som borde börja hända. Vi hade curlat rätt friskt. Så det var dags. Och jag har ju länge, när som liten jobbade jag inte, men jag skådespelade i varenda sammanhang jag kom åt. Som tonåring också. På TV blev ju också kameran, det här arbetet blev ju också min scen, ett slags kreativt arbete också på ett sätt. Mm. Men då tänkte du på att utbilda dig? Ja, det var faktiskt min galna man som sa, när jag fyllt 50, så sa han att nu vill jag inte se dig deppa längre, nu tycker jag att du ska ta tag i den här drömmen som du alltid har haft. Att vara skådespelare. Och jag satte mig på skolbänken i 2 år. Men hade du liksom innan det, gick du tillbaka till arbetet men gjorde någonting som du inte kände dig superlycklig med då, eller? Ja, och det låter ju förmätet. Jag hade jobb, och det ska man ju vara oerhört tacksam för. Mm. Jag hade bra jobb, vilket ju är fantastiskt, utifrån sett. Mm. Men det var aldrig jobb som, där jag kände att jag var till fullo med hela min kropp och min själ och mitt hjärta. Nu, det jag gör, det är ett arbete tillsammans med så många talangfulla människor, att varenda cell i min kropp är engagerad. Varenda cell är lycklig nu. Men vänta, du satte dig vid skolbänken, utbildade dig till skådespelare och tänkte, den här branschen ger jag mig in i när jag har passerat 50, för det verkar, det verkar bra. Kalla mig dum. Nej, men modig. Ja, och mod är någonting som jag har förstått att det föds man inte med. Utan det är verkligen ett aktivt val. Jag valde att vara modig, för alternativet var aldrig ett alternativ faktiskt. Och det är ju en insikt, man behöver hjälp med den ifrån väldigt nära och kära. Jag lever ju då lyckligtvis med en man som vill se mig blomma. Och då vågade jag också ta till det här modet och ta det här steget. Trots att alla säger att det finns inga roller för kvinnor efter 50. Nej, men det är en sak att ta det här steget. Men det är en annan sak sen att lyckas. Vilket du har gjort, du fick den här rollen. Och du har varit i Hollywood. Mm. Och då tänker man, om man har varit i Hollywood, är man kanske inte bara där för att hälsa på? Nej, inte bara för att åka på rundtur. Utan man nätverkar otroligt. När man är med i en nominerad film dessutom. Och skaffat en agent. Dessutom. Och en manager faktiskt har jag fått nu också. Så du satsar fullt ut nu? Ja, jag satsar fullt ut. Vad är drömmen? Och vad är drömmen och vad är egentligen fullt ut? För min del är fullt ut faktiskt att få jobba med det här tills jag tar mitt sista andetag.
De får bära ut mig från någon scen, om det är teaterscenen eller om det är på någon inspelningsplats. Därför att jag är, återigen, det är en sån lycko, det är jag det här. Så drömmen är att få arbeta med det här tills the bitter end. Verkligen. När ska du tillbaka så och nätverka mer? Till Amerikat ska jag ganska snart igen. Ja. Är det något på gång kanske? Det är det. Det är det verkligen. Är det hemligt? Det är hemligt. Ja, det är det också. Vem faktiskt. Vänd till oss med förtroende. Du menar det? Det är ingen annan som lyssnar? Nej. Ja, men jag skulle önska att jag kunde räkna upp namnen på de olika projekten. Men det är framförallt en tv-serie här på gång i Sverige. Okay. Mm. En fantastiskt spännande sak. En komedi med internationell cast. Allt på engelska. Ska spelas in i Sverige. Men... ja, där jag då har en av huvudrollerna. Du, det är så superhäftigt för en person som fyller 50 här om veckan och känner att wow, det är nu det börjar. Mm. Stort tack för att du kom hit och berättade och inspirerade. Hoppas jag. Ja, det tror jag. Hoppas det. Ja, i alla fall tack snälla.